Okej, nu ska vi dokumentera. Vi ska ut till håriga kor. Jag tror de heter någonting annat. Men Robin ska gå fram till en ko och klappa den, har vi bestämt. Ja, köket. Okej, det bruna kosan. Den är stor. Den är stor. Den är enorm. Ja, den är inte så Är stor. du säker på att det är en kojävel? Ja, det är en ko. För att alla kor har Det är horn. de små jävlarna som är tjurar. Ja, de är inget farliga. Gå fram. Nej, de är ingen farlig. Den ska du klappa. Det är helt upp, jag lovar. Jag hoppar över den där skiten. Ja, vi springer ditåt om det... Där då. Ja, gå fram och klappa den nu då. Gå fram, klappa den nu då. Filmen tar snart slut. Jag vågar inte klappa. Jo, men kom igen. Kom igen nu. Den är jättetjock ju. Jag bjuder på McDonalds någon gång. Dude! Sluta! Kojävel! Vad fan, han reste sig bara upp. Ja, det var läskigt. Nu är större.